går ju inte. Men jag måste... För cirkeln. En från banan, tror jag. Ta bomben. Planta. Täck mig från banan. En banan. Fitta. Om den hade gått ner 20 chill. Sekunder tidigare så hade... Många kunde vi positionera oss. Chill, gå back. Han är skadad i alla fall. Nej, göm dig, gå tillbaka. Du är död. 3. Var beredd på att någon kan komma in från construction rakt fram då också. Nu dör du. Chef. Nice! Bra damm, ta en AK eller vad som helst. Ja, det är nice. Nej, kolpen blir fine. Sweet. Good job. Rush. Okay, come on, rush. Russia. But not rush from the mid, from second mid. I have a smoke. Let's go. Smoke, Russia? Is that some sort of weed? Smoke. I heard a smoke. En var i hus. Trappor. Kom till arch. Gå från arch B. Se det skit! Fuck, vad gjorde jag där framme? Fan, vad... Okej, vad tänker ni? Jag kör bara. Min hus. Då är det jävligt passande, Simon. Men... Vart... Men seriös! Vart tittade ni där? De var på A. Ja, men... Vem som var längst ut där, vart tittade den personen? Ha? Mot A. Adam. Han kollade förmodligen någonstans. Who can drop me a... Tech-9, please? Nej, vad fan, jag kan sluta spela. Jävla negativt. Åh fan, det är länge sedan man lirar. Okej, alla slänger HE. Inte flashbang, så HE. Fattar fortfarande inte. Men vad fan? Smokar CT. Sving inte den vägen då. Fitta. Vad det är. Men varför skulle han just knipa? Plan. Ja, det gjorde ju att vi och en av oss. Han är där. Där. En från banan. Många bellerna. No face. Han har inget ansikte. No face, man, kör. No face, han har inget ansikte, kör. Vänta. Construction. Last guy's already. Bara dra ut på den, play safe. Men... Vad fan gjorde du det? Nice! Ska du skjuta på lampan? Jag får den då, Adam! Jag får den! Nej, nice. Adam. Den ger du inte till honom. Här, Adam. Här? Ger den till mig. Vad gör du? Vad fan, är vi så nära varandra? Jag kan faktiskt kniva dig. Yes! Här. Man, vad fan får inte... Ah, jag får köpa en Colt. Ja, det... ah, bra! Varför slängde du den Colten för? Nej! Jag har inget jag hade. Han har AK på hela tiden. Åh fan, det är svårt att se! Fan, det är ute i sidan nu för fan, det är asböget! I'm throwing smoke! Väldigt simpelt när man vänjer sig. Men jag så, backa tillbaka ner! Det var en där! De pushade i mid liksom nu när vi pushar banan. Ja men, då kan du bara låta mig ta.
Nej, kom, kom och smyga ner. Nej, nej, nu gör vi inte det, för nu har jag inte Hampus. Hej, hej, Hampus, Hampus, kom! Vart är Hampus? Vart fan är Hampus? Här, fan här. Spring B. Ja, menar jag. Så drar jag av. Gå in, gå in, gå in. Push, du pushar hårt i sånt fall. Relativt. Dock. Det här är inte en bra idé. Jo, det är en väldigt bra idé. Underbar idé. Adam, Adam, spring av, spring av, spring av. Ta banan och spring av. Ta fram knivet. Hampus, det är typ 90% chans att han kommer ifrån CT-spawn. Mm-hmm. Okej, 99. Så håll koll därifrån. Håll, sikta mot CT-spawn. Där är jag, Hampus. Där är jag. Anna. Nej, 249. Ja, vänta, kolla vänster! Chillan. Skjuta honom! Bra! Åh, oh, fan! Åh, oh, herregud. Tystna runda, gubbar. Kom igen nu. Sorry, tyst. Hej! Nej, Hampus, du ska aldrig köra AWP. För du vet att du inte kan sikta, för du är alldeles för hög sans på din... Jag har inte hög sans. Du har för hög sans. Just det, redan sett. Ja. Gör det, gör det. Nu ska vi inte ha sånt. Det var nog jag. Ja, du kan ju inte flasha i alla fall. Det kan jag säga. Come on, planta bi, planta bi. Fast, fast. Ja, men jag är på väg att flytta på er då. Adam. Hampus, akta bort. Nej, det var inget. Ja, men seriöst! Dö någon gång. Bra! Oh, nice! Ja, vi är min ju! GG-gubbar. Easy win, grabbar. HG! Learn to play, please. Det är för lätt, bror. Säger easy win. Ja, bror, för fan, lugna ner dig! Nej, men bror, så lätt. Natti, bror. Kolla, jag var inte så rankad, han sög det. Ja, för fan, du är grym alltså. Tjena, va? Alltså. För bra. Cool att grabben är... Silver! Sim, hör jag. Ja, jag håller med Gustav. Va? Ska vi dra? Okej, okay. Ja, men då lägger mig här då. Ja. Man tackar så mycket, Boos. Yes. Ska alla dra sig, eller? Ja. Jag vill inte dra. Jag ska alltså.